Tjena, tjena! Jag är i USA nu, som ni kanske har snappat upp. Jag kommer inte säga exakt var. Och om jag pratar lite snabbt så beror det på att jag som vanligt fotobuff strular så att det bara klipper av rakt av. När som helst, och man kan inte veta mer. Ja. Jag har i alla fall fått glädjande besked idag om att vernissaget i Stockholm verkligen blir av. Och det kommer vara den 10 december. Mitt i centrala Stockholm.